112 meditationer och det finns alltså möjlighet att fördjupa sig i det här. Om man går in på min hemsida och laddar hem så finns, har jag översatt kanske 15 av de här teknikerna på svenska, så att de finns att lyssna på. Finns som textavsnitt också, och de finns förklarade framförallt av Osho, som jag träffade 1972. Det är han som berättar om alla de här sakerna. Och sen har jag övat dem där. Man måste alltså öva en teknik många år kanske. Först förstår man den i huvudet och sen så måste man öva den många gånger. Och sen så kanske kommer man på i en livssituation hur den funkar. Det är livet som lär en med metoden. Likadant med yoga, vi som gör yoga här. Man lär sig här så där. Sen gör man yoga, sen plötsligt en dag så förstår man en yogaställning. Då händer någonting annat. Plötsligt, ja, eller rättare sagt, man är. Man är den energin som ställningen är. Nu ska vi tänka, vi ska titta bara på vidden av det här materialet. För det är inte småpotatiskt. Vi ska få kika på det här. Jag har ju bara nämnt några stycken här, så jag vet inte. Oj, vi har dragit ut hiskeligt på tiden, är det så? Hjälp mig dela ut. Jag har inte satt någon slutsiffra för det här, men vi håller väl på ett tag till, va? Är ni med? Ja. Annars får ni... rymma här också. Ni ser där att det finns massor av tekniker, va? Och en del har jag skrivit med fetare stil än andra. Ser ni det? Okej, vi tar och fäster uppmärksamheten på dem där. Och så tycker jag ni ska få jobba lite. Så att, du kan... Vi ska se hur vi ska göra. Jag kan berätta om mitt möte med Osho först. Det var så här att jag hade åkt runt Indien och guru-shoppat, och så hade jag ställt samma fråga till alla gurus. How to quiet the mind? Alltså, hur får man slut på allt tänkande liksom? Hur får man frid i sinnet? Tänkandet är ju som en torktumlare som går runt så fort man vaknar liksom, så sätter tänkandet igång. Bara, how to quiet the mind? Jag ville liksom bara få tyst på eländet, så man kunde få frid någon gång. Men så kom jag till Osho 72 och då berättade han den här tekniken som ska se här. Den är teknik nummer 42. 42 står det här på numret. Den lyder som så. Vi kan ta den. Wherever your mind is wandering, internally or externally, at this very place, this. Alltså, vart helst ditt sinne vandrar, inom dig eller utom dig,
vid just den platsen, det här, alltså klarheten, finns precis vart helst sinnet vandrar, var du än tänker på, om du är arg eller ledsen, vad än sinnet vandrar på, om ni har det här, om det här är dörren, den dynamiska energin av Shiva, så finns Shiva hela tiden där som this, och klarheten finns så att säga mitt i förvirringen, mitt i depressionen finns klarheten och friheten från depressionen, om man så att säga inte försöker undvika den utan går rakt igenom den. Hur som helst, han gav den här tekniken och då försvann min fråga how to quiet the mind, för att det fanns ju inte att försöka stoppa molnen på himlen, det är ganska lönlöst. Det går liksom inte. Det är inte uppgiften att stoppa, utan uppgiften är att låta molnen komma och gå. Och om man inte pillar på dem, så går de och snart försvinner de. Även regnskuren försvinner, om den, man bara inte gör något åt den. Låter den vara som den är. Wherever your mind is wandering, internally eller inom dig eller utom dig, just vid den platsen, this. Och den tekniken är den mest underbara, tycker jag, utav de här. Men vi kan göra så här att ni gör så här att du får börja, jag ger dig den här pinnen och så får du gå fram och sätta dig där. Ja. Okej. Och du får gå fram och sätta dig bredvid där i stol nummer två. Okej, okay? I stolen, sätt dig i stolen. Och så får du läs en teknik, tycker jag, som du börjar från ettan där. Ni ser att först är frågorna där. Ser du någon? Ska jag välja en? Du kan ta ettan, får vi se. Radiant one. This experience may come in two breaths. After breath comes in, down, and just before turning up, out. The beneficence. Ja, the beneficence. Så var den första. Ja, och då går du och sätter dig och så ger du pinnen till någon annan som får gå upp och sätta sig. Nu är det din tur. Tvåan alltså. As breath turns from down to up, and again as breath curves from up to down, through both these turns realized. Den, vi tar den långsammare, så får, då ska du gå fram, du fick pinnen, vem fick pinnen? Okej, okay, då får du gå fram där. Vi läs igen några ord i taget så får de köra dig, så jag fattar dem inte. Aha, okej, okay, as breath turns from down to up. Okej. Okay. As breath turns from down to up. And again as breath curves from up to down. And again as breath curves from up to down. Through both these turns. Through both these turns. Realize. Realize. Ja, han säger bara realize. Eller the beneficence. Eller nästa tar du där. Då går du och ger den pinnen till någon som kommer fram där.